Tycker du jag är obehaglig nu? Ja, jag förstår det. Det förstår jag. Jag skulle vilja ha ditt nummer bara. God morgon på er. God morgon, god morgon och snäpp snäpp. God morgon och tjocka! Vi står här utan Kalle och det är ju för sig ganska härligt. Ni har ju sett det, eller ni kanske, det vet ju inte vi. Har ni sett det avsnittet där jag och Lukas klär ut oss till 90-åringar på stan? Mm. Vi går ju runt och driver med folk helt enkelt. Och denna gången, den gången fick ju inte Kalle testa detta. Han fick aldrig gå ut med den här masken, så det är ju egentligen hans tur. Ja. Och vi tänkte ju ta en nivå högre nu och radiostyra honom. Vi ska radiostyra 90-åring helt enkelt. Tjabla! New fucking York. Fan, alltså, jag, det är obehagligt. Ja, vi fan. Det är obehagligt. Det heter Bosse. Vänd dig om, Bosse, ska vi säga. Vilket tjock huvud. Det går inte att knäppa. Du vinner allt om du får ett nummer idag, Bosse. Ja. Ja. Ja, men farfar, då är det dags för dig att gå ut och... Ragga lite brudar då? Ja. Eller? Ragga brudar på det bästa sättet. Det är ju vi som ska styra honom. Ja. Du ska ju ragga igenom våran mun med ditt ansikte eftersom du är vackrast idag. Ny radiostyr mig. Ja. Ser vi. Hej hej. Jag heter Bosse. Jag är 90 år och pensionär. Jag må vara 90. Men jag gillar fortfarande damer. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me. Ser du gubben som sitter på parkbänken där? Ja. Ja, gå fram och anklaga honom för att han har matat fåglarna och det är därför det är massa fåglar här. Lycka. Har du matat fåglarna? Ja. Han ska inte göra det, ja. Det är en jävla röra här borta nu. Det är jävla, det är fan 100 000 fåglar här. Vill du att jag ska plocka bort fåglarna? Ska jag skrämma bort fåglarna? Så! Får man bort skiten. Har du varit i New York? Har du varit i New York? Ja. Mycket brudar, mycket brudar. Där finns det brudar. Men också fagra män. Det de yngre inte vet, det är hur man förför och tar hand om en dam. Men det vet Bosse. Ursäkta, har du en cigarett att bjuda på? Jag tog den sista nu till det. Oh. Fråga hur läget är. Hur hänger det? Hur hänger det? Fråga. Hur hänger det? Vad sa du? Hur hänger det? Hur det hänger? Ja. Vilket? Läget. Läget. Jo, det är bra. Har du sett min kepp? Ja. No. New fucking York. Mm. Har du varit där? Nej, det har jag inte. Ja. Säg att du har varit i New fucking York. Ja, jag har varit i New fucking York. Jag har varit där. The Big Apple. Har du tittat på fika? Det är stort New York. Ja, det är stort New York, det är det. Fråga om man gillar mandelkubb. Gillar du mandelkubb? Ja. Jag har det hemma. Ja, jag har det hemma. Okej. Ja. Vill du följa med hem och käka lite mandelkubb? Nej, jag ska in på sin sam och sin undersökning. Ja, ja, ja. Där har man varit. Ja. Ja. Netflix och mandelkubb. Netflix och mandelkubb. Nej, det kan vara på dina villkor, vet du. Ja, nej. Nej. Jag är en respektfull man. Gillar att missa. Det förnekar jag inte. Nej. Jag gillar att mysa. Jag gillar att mysa. Mysig fys. Blåsa lite cigaretter på balkongen och dricka rödtjut. Det är inte fel. Nej, det är inte fel. Kalle, gå fram till glasskiosken. Och så ska du beställa en mjukglass. Ta en mjukglass. Den största mjukglassen ni kan göra vill jag ha. Den största du har. Det största du kan göra. En stor mjukglass. Farfar är hungrig. Stå kvar framför kiosken sen när du får glassen. Och ät. Gå inte därifrån utan bara stå där och ät. Den var stor! Ät. Alltså, och så säger du högt och fan. Jävlar vad god den var! Säger du högt och fan. Jävlar vad god den var! Helvete vad god den var! Fråga glasskiosken. Vet du var brudarna finns? Vet ni var jag kan hitta brudar? Kvällen. Okej. Okay. De kommer på kvällen. Fråga om han vill smaka din glass. Och när han säger nej så springer du därifrån. Det får du inte. Nej, det får du inte. Folk, håll då! Okej, Kalle, gå fram till byggarbetarna, ställ dig svinnära dem och så bara ät glass. Så bara tryck en massa glass i munnen. Ställ dig jättenära och titta bara. Så, och ät glass. Så.
ska vi ropa upp till dem och fråga om de vill ha glass. Jag som vill ha glass! Kan ni ha lite glass? Fråga dem då. Ska jag kasta upp glassen till er? Du! Du har glass! Alltså. Om jag hade sprungit på en blondin och en brunett. Jag har tagit båda två. Slide with me if you feel like 550 on the fast sticky can get. Ja, får du lite hjälp här? Det är dam, eller hur? Det är dam, eller? Jaha. Ja. Vi har här, är det till dig, eller? Ja. Ja. Vi har här ett t-shirt, den här då. Jag gillar den färgen. Ja, den är jättefin faktiskt. Har du någonting det står fuckboy på? Har du någonting där det står, jag har hört att det är modern fuckboy? Inte det? Nej, det har vi inte. De matchar min köps. Ja, just det. Jag har fått den av barnbarn. Jaha, det är så. Det var schysst om man kunde få lite brudar genom tröjan. Ja, eller hur? Eller ja. Hur? Vad tycker du köpsen? Ja, den... Ja, precis. Har du varit i New York? Ja, jag har varit där. Har du varit där? Ja. Jag har varit där och supit i 2 veckor. Ja, jag var där och söp i 2 veckor för... Förra sommaren. Okej, okay, ja. Jag var där med grabbarna grus. Säger. Jag var där med grabbarna grus. Oj, oj, oj. Har de en barn där också, eller? Ja, de har personalen. Jag ska ha fatt på det här med New York. Jag däckte utanför Frihetsgudinnan. Okej. Okay. Det är kaos. Jag dricker 2 flaskor tequila. Ja. Jag vet inte. 2 flaskor tequila tycker jag. Men nu vill jag ha 4 lite mer och köpa en schysst tisha, va? Bruden! Ursäkta damer, vill ni ta en fika? Nej, men vi ska gå hem. Ni ska hem? Ja, får jag hänga med? Får jag följa med? Mandelkupp? Åk du fast, vet du. Fråga dig. Vi ska inte följa med. En picknick då? En picknick då? Ska vi ta en picknick? Vi svänger förbi bolaget. Nej, alltså, hemma hos mig röker vi inomhus, vet du. Ja. Och super. Och super. Ja, du gör som du vill. Ja, jag gör som jag vill. Ja, precis. Var och en gör som den vill. Ja. Fråga om du kan få en kram i alla fall. Kan inte få en kram i alla fall? Nej, det delar inte en kram. Alltså. Inga gratis kramar, nej. Du, gumman, ha det bra. Hör av dig. Ja. Ja. Svårflörtad. Oj, oj. Den här ska jag ta. Ja. Du? Ja? Får man brudar i den här? Absolut. Hoppa ut. Ja. Jag säger då det. För idag. Om ni tyckte om den här skiten när bussen tog över, tumme upp då. Och tyckte ni jag var bra med damerna, tumme upp då också. Jag tycker om damer. Nu ska vi ut och leta lite fler, kan man säga. Ja, ni fattar ju själv. Det är lite enklare nu. Ja, jag faller nog, förstår du. Och glöm inte nu att lyssna på JLCs podd. Ni hittar länken i beskrivningen. Ja, bra grabbar, vi snackar mycket bra grejer. Här är ni 2 gamla avsnitt också. Kan du gå in och titta? Så hörs vi och ses. Jag har inte tid mer nu. Vi drar till New Fucking York.